Måna morgonen andaist förvirrande brätje forsadesråharen, jatkvinnan Margaret Thatcher, 24 år gammel. Samma om to 4 eller emot i henne politiska avregon, så släpps det inte undan att hon har stora avskan av sina samtøy. Marsknavarhuksjonen var kolvelt, medan hon rådde för borgon i Brettlande, och samma vid Ronald Reagan, som var forsedd i USA om sommetøy, slår om 4 marsknavarliberalistiska bildjene, her marsknavaren fikk månande friare raser av virka. Margaret Thatcher, født Margaret Roberts, var av første synnevald i enska parlamentet i 1928 for konservativa flotjen. Årene 1974 til 1974 var hun skolamalerahare. Det var eisne ta at hun kom i sin første politiska anrover, ta hon tog borster og kjøpes skolamjølsene til nemenganar, en avgjør som vakte mykla øsing mellom nekva bredar. Og i 1928 slapp hun fram advalten i Downing Street som forsades råhare, et starv som hun røkte i 11 år fram til 1995. Hun sette ta sine liberalistiske husgått av dagskra, tøy som hun tok til, samfellagsbyran var så mykje tung at privata vinneløyve var om akvelast. Arendaleis og kontant snæra jo politiska kompasset så lengt til høyre som tilbær. Vi herråbon som at there is no such thing as society, for hun i herna vi fagfellagsrørslene, her særlig åsemjan vi minu og kålarbeiderne minnesverd. Som fjeppare av minimalstaten utint hun sine politiske husgått i verste. Alt snues i korsen ikke om einskillingar, ofri og verskfødl av bretska meginlanden. Stora politiska frambrådet kom i 1942 da Falklandskrutje brast av. Det var under henne av kønehånd at Bretland vann krutje av Argentina om fjerskotten og janar. Og i politikken var skjermest henne at han jatt her viljen. Hun var kompromilleis i sin samføring, nega som kjøtt elde til at hun fikk eknevne jattkvinnan. Månadagen var Margaret Thatcher, som her til eneste kvinnan som vil være fortsatt så her i Stora Brettlande, mett av døvun. Det hever vakt en stora glede som sorg, tog med en flagga hever vært i halvare stång og gå ikke i rosent familie hennara, hever varsleromer eisne vært nekvastene i Onklande, nu hon andagest. Margaret Thatcher var og begge hata og elska. Velkommen i Rasarummet Olle Breckman, som i mer enn 30 år ombå i Folkaflotjen av Løgtinge og Folkatinge, og Sonja Jekvanstøtter, forskvinna i Samtidje. Takk for det. Takk for det. Sonja, fremst av øtlån, hva skal etter togjen lære av politisk yrkesleien i Thatcher? Til man sitter og hygger atter av Bretland i Forsnon, så ble det et samfunn som var mest av øyelig større spjæring, og det ble også et samfunn mest av øyelig større øyene til å si at det rykom ble øyelig nekvrykere under Thatcher, men det ble også en øyelig større balkur av falske, fatakken som ble nekfatakere. Til dømmes tvøyfalda i spatten av fatakere døme, men hon satt vi alltid, og det var også øyelig nekve pensjonister som at nå imska skattabrøydingar ruker ut i fatakere døme, så et størst og utbrøtt fatakardømme med nekva balkar nekka som stender etter. Og det vel også nekka av årsaken til at det har vært øyla nekva folk som har vært nærmest ut og ballast og feira at hun nu færen. Men det var også andre ting. Altså hon har heller ikke så øyla glorifiseret Sur-Afrika-politikk, og hon var heller ikke særlig vinnerlig mot samkjent. Hon sette øyla homofobiska lover i gildt i Brettlande, sørste forsen. Så det nekk, men det som fikk henne kanskje gjør det mønestingen til henne, det var han var sikkert i Poltax som skrikte teppet undan henne. Ole, etter tunnet ikke, søvann om politikeren Thatcher, hva du har lært dere? Ja, jeg kan si at Sonja og resten i Aldikon at i trusjonen ta etkvart Margaret Thatcher, ta var de vanlige parlamentslimer, 4 en lovaroppskåte som avkriminaliserer homoseksualitet. Så ikke være verre så av hæsenøyden. Men ta hun var skuldsett 4 som engt, så det rett å si at Bretland var som Grikkaland og i det. Og i 1994 har hun fikk råre. Og nå har vi ikke opplevd Grikkaland annet enn og tog som vi leser høyre og sutt i sjånvarpen. Men det var ikke tespillet. Altså arbeidsløse var øyelig, selv om det var nek kamufleret, tog at den bretske statskassen lærte stora stol i måter arbeidsløse.
Men det her at den bretske budskaperen vaks vi 25% at han har inflationsjustering, og at den allmenne sektoren, utreislene, han øktest vi 13%, og det som at omskoling, venjing av arbeidsfolket, her var 33% vokster, helseverket fikk 32% meira enn 1995 enn 1994, og det som allmanna verk som heilt, 22% eisne. Så det var øyelig som Bretland fikk bedre råd til at heva et velferdssamfunn at han at Margaret Thatcher hei kolvelt til gamla rustava, støveta, faktisk sunter sorglava samfunnet som Margaret Thatcher ivetog i 1974. Men Olle, til en sandrund at neoliberalistiska kosen John Thatcher bare visser hakri arbeidsløse og startar månen i Bretland vaks månen dessa tøyene hun sæt vi valgte. Politiske vimerskere heva tjekklast senast 20 årene hvordan tjoen hei veri fire ekvislig innskrivende og i arbeidsmarknaden ikke vore framt. Kvoi etnast den ikke samføra godt og vel helmennsen av Breton at hun gjør det var nøyut? Jo, hon vann jo vel i 1974. Hon vann størstiger til vel i 1934. Hon vann nästan lika nekva størstiger til vel i 24. Og hei hun ikke blive, jeg må si, hon blev nega herlig og hessen her poll tax, hessen her skatteren som hon innførte, og i stedet for kommuneskatten, eller rundt i at innføre, han og leierne innanflokseisene, og så var tannparten av de konservative flokkene som ville ha Bretland og bliva en part av ES. Han var blivit så mye sterskere at han klarer å ha fedlene. Men annars hei hon stóran meirlod i bretska folkene, og det kan ikke være verre enn ilt, ta hon var så populær heim i Bretlandet som hon var. Altså, nega ågjår, ikke politikere ble valgt av å være et ågjår, og det var hon heller ikke. Men hon heida strave vid pressen. Pressen var lykka vinstravendt og kanskje meira enn hon i det. Og i det har vi allmänna fjallmilar som omkant til koma tvørster mina og ut til høyre. Altså, jeg slipper kanskje i kringvart førja ena from Ari a sia en høyravenda meining, og til den einaste høyravenda meiningen som og i tog og nå. Så til sjukra kjøtt at en dama som Thatcher kommer i ringt år, særlig i middelen det intellektuelle, og i middelen tøyenda folk, skolalærere, allmenn starfsfolk og så framvegis. Men han breie massen av Breton eisne fagfellaglimene stemma og på Thatcher vi stårare samføring. Sonja, det var et fortsatt litt spørst stora Bretland som Thatcher fikk arbeid nå i 1924. Sagt vi romane at hun tog av seg en oppgave og en annen var forefire. Verleisen ikke at hun kom fram med at valgte noen av stora Bretland til et hørvad og at hun framte noe alt tog inntrykk i breska budskapen. Det noe vidskifte som ikke var noe i stora Bretland. Det var heia en øyla stor inflasjon i 70-årene, men hun faktisk lakka i måte enda av 70-årene. Men det verste at både mest og i hvert var offra fire. Hun sett seg fyrir inflasjonen skulden nyer for øyne kvanbrus. Men hver fyrir man så og offrar at det fyrir? Jo, du bombar arbeidsløse opp på et søvelig høgt støy at det får lengt om for 20% og prusvoksen lakka i vel, men ursle det gjørdes til at du skapte øyliga stora balkar av folk som blev fatøk, og du skapte også øyliga stora balkar av folk som blev arbeidsleis. Og så privatiserer jo en rikva og tenker, men i stedet fyrir at investera til som hun privatiserer i kanskje ui menneskekapital som hon hei sett ut av gøtnar eller morla mennesker som ikke fikk arbeid, så tvart hun bare alt ut i skattalakten til folk som var velfyrre, og så utskriva hun nudja skatter som var anten flatskatter eller var bøgnløs regressive skatter til å si at de som forvunne lute betalt om høyr. Så tann maten som hon førte
politik på att vara otroliga skärlig för otroliga neckfolk, men det är inte att jag kan se att det var neckfolk som blev rikare under Thatcher, och särskilt det som var välfyret, det blev ordentliga välfyret. Och till Old Breckman tåsar om att den intellektuella eliten och andra var emot Thatcher, men så är det inte löjt. Folk som ser ut och analyserar samhället så nämligen hina medaljerna av skärliga politikerna som Thatcher förde, så det är inte löjt att hon skapade opposition, och det är ganska få politiker och i Västerhamn som har skapat så tvådalt samhälle som akkurat Thatcher gjør det. Alle, most av folk skurra politikken til Thatcher at det var virkna lot og sperde fortjærstøven i England og i det. Hvor var tannstattarmoneren og samståndes ofrieren som kom i Stora Bretland i 80 årene? Hvor var han nøyere for å få breska budskapen etter arbeid? Altså, breske budskapen måtte tagas ned i båten. Han var en skrått dunke, alle som han var, en rust bunke. Jeg bor her nere i Kjolver i 6 år. Jeg vet akkurat hvordan det var av vakna, annan kvar morgon, og ta var ikke letsitet, årsaka verkfallet. Du fikk ikke bjølk som av det er, du slappst ikke skola som av det er, du hei bussar av fagfelagslim og reine bullar som korder rundt, og lamte verksmyr enn tar egna utna. De hadde pressesensor. Fleet Street, som var av Uisgøtan, hun slapp ikke en gang å modernisera. Hun ble kort i blodje til fagfellene krautet at av Uisna var gjør det vi blodje og ikke vi offset, og slett ikke vi elektronikke som det var det. Altså Bretland var tan 20 mæren i Europa, kanskje i Øtlenheimen. Men Bretland ble ikke fruskere, og det som er interessant, det er å suttje at du først analyserer når börjar framstående komma, så kom det faktisk for en lengt at nå at Thatcher var fremfra. Ja, så det er øyelig avhverst. Altså, faktisk gjør det en rikva intervjuen, men samfunnet börjar ikke ordentlig for en miskøys i 15 og særlig 17 av 15, da börjar det ordentlig å genga rett av veien etter. Så det er øyelig interessant. Altså, og så kan man så spørre, var det nøyot? Etterfylgjeren til Thatcher er John Major, han var absolutt ikke nega sterske med, men ta Tony Blair kom som statsminister for Jaunavarflotjen, Labour, ta røsti han Thatcher opp om skudja, og han brøtti ikke av ødlundtøy som Thatcher hei gjørst, tøy ta virkeie, og Bretland var et negv røygare samfella. Ta mye bretske inntøgan per utbyggva var 30% av det tyska, og 1994, hon var 40% av det tyska ta i Thatcher for. Og Glasgow som til dømes var, han var grabruner av forsømelse. Hese lossekranene stod bare og hinker vi høtt noen, tog jeg dokkerne høtte lengst siden i lagt havnene og i Glasgow. Alla skipasminer, the boilermakers, og det kallet av fagfellet, hei gjørst alt som er skipasmui her nere olønsamt, men i 1905 ta blev Glasgow utnämnd som europeiska mentonar huvudstäder. Så för jag svär spårningen så var startamonen och tan offringen så stod det av att har man över. Alltså omläggningen var nejo. Alltså till att du kunde betala 85% i skatt under James Callaghan og Harold Wilson av oförtjänta intäkter till rente och arv och sånt, och du betalte 40% i marginalskatt av de så kända kronorna du äger. Det var hopplöst, och inte land kunde ha frampor, och Bretland stod på det akkurat som Grekaland gör det, och hon lackade till skatten i 40%. Stottligt nog, näga som åkara flätskatter självt om vi tar 2 hack hackre, 45% og 30% av de så kända kronorna, hvis man får upp om 800 000. Men politikeren til henne hei ikke den virkene som hun har hukset seg. Og det er interessant at du sier at Labour-kjøtten gjør det en rikva ting. Så gjør det nemlig rymsopp der til vanlige familiene og til lalønne familiene. Ja, så det vil jo kraftig til budskapet som Margaret Thatcher. Og måneden midten Røyk og Fatøk minket faktisk atter under Blair og Brown, men nå er han atter for henne vekst under kameraen. Og man vantar at
600.000 fler fattigböten är Bretland nu. Ja, Bretland var eisnefärja reven av 18 av Blair och Brown och det var väl eisen tog att han ansette miljoner av allmänna starsfolkon som boskapen inte har råd till och till har han helt inte Tyskland, Frakland, Italia och i förrjun för allt det eisen. Onnur folk Bretland och nekv Onnerland färna reven av man började under Thatcher och under Reagan började en deregulering till dömes av bankasektorn la futjarheimen överhuvud och till så blev till så görs det att du finns ju fullkomliga fruktspel för spekulanter. Du finns ju så slä spekulantekonomi och det görs det att för några få år så kraschar ju ekonomin. Du har väl ingen regulering. Ta nöjes till att ha inte mer reglering än det. Att du har för att till 1924, att du har kallat Bretland att till Grekland. Vi skulle som det är det 1924. Men kvärt ett gott samfälle. Ett gott samfälle är väl ett samfälle här som to och grannen Jokon och kanske ta arbetslösa sysnabatten. Vi öll har möjlighet för att klara oss. Och vi ska inte släppa till arbets för fackfällarna som äger fabrikerna vid sugen av. Att det är hopplöst. Du fick 2 miljoner nutjar husägare, du Thatcher säljte miljoner av nutjon. Du fick också mer än 2 miljoner hemlös till att Thatcher införde en polltax som folk inte hade råd till. Arbetslösa under Thatcher halverades. Det var 15-20% och det enda i nya 28. Det vita vid. Nej, det passar ju. Det är bönlös faktuellt skap. Arbetslösa var nämligen sövelig högt hacka under Thatcher. Hvis Bretland över råd att hacka hälsouträslarna vi över 30%. Skoleuträslarna över 30%. Allmänna uträslarna över 30% medan Thatcher sitter här. Och heter alltså justera för inflation så heter reella hatchingar. Att bruttotjauar utökan till Bretland hackar vi nästan 25%. Samstundes som att tar total i uträslarna till alltså allmänna uträslarna hackar vi bara 13%. Så måste du ha en oändliga näck starkare statskassa och 1905 än du har i 1904 och kvui hej du det till allar hesar enorma företagnar som Thatcher som hon privatiserade i. Det var ju socialisera var 18 krutche. Thatcher hej krafter och makt till att privatisera. Men problemet är att privatiseringarna i Thatcher det blir bara fotar av ut i blå loft Steinfiri att här var ett ändamål vi låt oss säga att det är rätt att privatisera möjligheter det rätt att privatisera också då som man gör det. Men det är så rätt till att bruka pengarna som gör skatterande företag. Thatcher gör det för lite till att framtida Bretland så är att det kunde vara gott för i alla fall för somme och för nek var det gott men prisen som otroliga nek folk betalt och var olycksalig över. Och det är intressant att David Cameron och vår avvisar politiker till Thatcher med landa section 28 som man säger var blåhamrande skoft och han måste väckna konservativa Thatcher Thatcher är aktuell i förjunäsne tror jag att Janne var översten Axel Johannesson är i flera förum sammet borgerliga politiken i förjunelötna vi politiken som Thatcher och Reagan förde i 8 år. I kvann mån är han samma med den halvbär eller hon är halvbär i mån till hans skattepolitik och och i mån till dömes pensionsskiban och hur stor just skatteskiban att du teacher en ofudja hans skattelatta och så tar du bara pengar in som faktiskt skulle vara här till framtida skydda akkurat samfälla. Tar du hålla in nu och sprantar ut i skattelatta till summe som visste sig nu slett inte skapat han växter som man av en lärare märsligare örsöka fantasera sig till att det för att göra. Vi budskapar i en video i Chile så du är en skattelatta där gjort. Hvis du vill ha en skattelatta som verkligen ska skapa växter så ska han särskilt komma med all intökningen och la intökningen till gåar. Det är de som har bruk för pengarna och det är de som får ut och brukar pengarna.
Men det valde man så inte göra. Så här känns det efter och det sast ösni efter i vinnerpolitiken och allmänpolitiken och öron som vi. Ole Thatcher och förra anno 2013. Ja. Alltså vi har finns en skatt som ett leva vi eisen chatta man hör intök någon vi var hackat en skatta fruja botten fradrotten chatta man lagri intök någon hadle som landskassen har haft till minka ur en 400 miljoner kronor, nu 300 miljoner kanske lagri i år ända. Trestetale, alltså nögde seme tja förja fölkje, sambart det senaste gallupkanningsne, det batna, och alltså jag halte folk som helt i hampeliga välnögt, som bygger vi färgen. Och till väl tog jag skattepolitiken och fotjarpolitiken och andra politiker rättare lej. Men minner han omtan Thatcher? Han alltså vi har gosse finche ett minne skattetrust än vi hade åren och det kan bara ha gagna för jag folk. I hopp jag vi kunna men inte är vant det och är vant det är vi snäga ska brötas att säga att så må kommunerna klara så skatt. Och det har ju gosse hjälpt väl, sälja för den lagre ändan. Det här är ongenäje, kommunerna kräver akkurat några skatt in som det här var gjort, och vad att tarra rakstri blir några bättre. Problemet är ju att du lägger attantal allmänna sektoren ut av kommuner. Ska du ut och sätta krav till kommuner så måste du östen göra en ja, det är inte meningen att lägga näga ut utan att pengar fyllja vi. Ja, men det har man sagt att tyna, men vad är det för Tjärge för oss inte av spåren. Meningarna om Thatcher är tvåbotar och det har där säkert framöver. Hade varit att tog en joke rakt till det, Olle Bräckman och Sonja Ekman, så tack för att du kom. Tack för det. Som läs.